Idag blir det, vad blir det? Det blir kompa på gitarr, lektion nummer 6. Och då tänkte jag ta inspiration från tidigare idag. Det är nämligen så att jag har spelat på en begravning, en spelmansbegravning. Och den här spelmannen, det var en väldigt positiv människa, och nästan hela hans släkt spelar något instrument. Nej, men alla barn och barnbarn spelar. Och under ceremonin så tyckte jag att äldsta sonen då, som var lite organisatör och höll i det hela före ceremonin, och där ska ni stå och spela och vi ska spela den låten tillsammans och sen blir det så och sen blir det så. Han var så bekant. Och det grodde i bakhuvudet, och jag först vid kaffet efteråt så det är ju han. Vi har gått på Malungs folkhögskola tillsammans år 1992 på Kalle-kursen, alltså Kalle Almlöfs fiolkurs. Så jag gick fram till han och frågade honom: vad heter du? Ja, då fick jag bekräftat. Ja. Och du kallades för? Ja. Nej, är det du? Säger han då. Men du spelar ju fiol. Ja, men idag spelar jag gitarr. Och det hela det avslutades med ett stort allspel med Säters spelmanslag och alla de här ungdomarna som spelade i den här släkten då. Han äldsta sonen är ju kanske 10-15 år yngre än mig. Så det var ju ungdomar, och vi letade låtar då som alla kunde spela, och det hela avslutades med 10 kronors polska, en Bingsjöpolska. Så därför tänker jag lära dig hur man kan kompa Bingsjöpolska på gitarr. Eller hur jag kompar Bingsjöpolska på gitarr. Den går ju A-dur, och då brukar jag sätta en capo på andra bandet, för då kan jag använda G-dur-greppet som med capo flyttar upp ett steg och klingar A-dur. Och C-dur-greppet som med capo flyttar upp ett steg och klingar D-dur. Och D-dur-ackordet som med capo flyttar upp ett steg och klingar E-dur. Det är de tre ackorden. Man kan köra de tre ackorden, men det finns ett ställe där det passar med ett A7 som med capo då blir B7. Så det här verktyget är väldigt användbart när man ska kompa folkmusik, för att få bra baston. Till ackorden. Men den här låten då, så använder jag en teknik som i princip är det så här: baston och efter. Bingsjö är ju tre jämna taktslag, till skillnad från bodar där man har en, två, tre, en, två och kanske en trea. Nej, men det är nästan, alltså tvåan hänger. Men i Bingsjö så är det inte så, utan det är en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre.
Det är nästan så att man tar ettan lite, lite grann i förtid för att hålla så att låten ska kännas som om man är ute och går normalt. Och så lutar man sig lite framåt. Så man måste gå i kapp sig själv hela tiden. Den känslan ska det vara. Ska det vara, säger jag. Vad vet jag? Jag gör det som jag gör. Men i alla fall, 10 kronors polskan. Första reprisen innehåller bara 2 ackord. Ja, egentligen skulle du ha hört melodin. Men jag utgår från att du kan melodin. Annars kan du lyssna på den på någon av mina fiol-sidor. 10 kronors polskan. Men... tekniken bas och efterslag är ju alltså tumme och så alla tre spelfingrarna med naglarna som ett flamenco ackord liksom. Och det kombinerar jag med den tekniken. Alltså då parkerar jag ringfingret på den tunnaste strängen. Och så tar jag det här greppet då. Alltså G och så lösa strängen D, G, B och kör. Alltså tum lång, tum pek, tum lång, tum pek, tum lång pek. Tummen lång fingret, tummen pek fingret. Tummen, långfingret, tummen, pekfingret. Och det kan man också då kombinera med basgångar. Till klingande D-dur. Nu blir jag lite lätt förvirrad här. Jag vet, det, och det måste du bestämma också. Om du vill tänka G-dur eller om du vill tänka A-dur. Om du vill tänka grepp eller om du vill tänka klingande. Det får du bestämma. Men i alla fall, kombination mellan bas och två efterslag. En, två, tre, en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Eller en, två, tre, en, två, tre, en, två, tre. Så. Ska vi gå igenom ackorden eller ska jag... Nej, vi tar... Jag har förberett. Jag spelar in en slask på fiol. Det är en väldigt enkel inspelningsutrustning, men det duger för det här syftet. Så. Thank you.
Så kan jag inte vara konsekvent, utan jag gör lite olika. Och det är jättesvårt att spela med en högtalare. Men med en riktig människa så blir det mycket lättare. Och då tittar man då på stråkföringen, ögonkontakt, eventuellt fotstamp. Men det bästa är nog stråkföringen. Alltså fokusera på den du kompar, dens stråkföring. För där har du dirigenten i det hela. Och sen är det ju då ögonkontakt, och ibland så liksom nu händer det saker. Och då kan man kanske till och med ligga kvar på fel ackord ett tag och sen ta rätt. Och, alltså man kan spela fel och det blir en... Man kan ligga kvar för länge på det här. Och då blir det så bra när det rätta ackordet kommer. Så det finns ingen... Jag kan inte skriva upp det här. Utan det här är... att man... Ja, man får ju träna på det. Och sen är det... I stunden. Väldigt mycket. Men det är jätteroligt att kompa Bingsjöpolskor. Tack för idag. Vi ses när vi råkas.